Vache. Vache. Klar. Hein? Non, Gobi skrev klart jag love you, man, I really do. Ok. You might get the fuck off, creep. Me too, Gobi. Kanske menar att han gillar fluffy, och jag vet fan. I want to paint you green. See that, but I think I'm gonna leave now, guys. Thank you, like a dissipated avocado. I jumped for you. Are you a beaver? You give me 10,000 coins. Give me building materials. Do you like tapes and see this? Cause I'm taped my dick to your forehead so you see this nuts. Va? Alltså vad är det för fel bara? Kan du skriva how high are you? I would bury my dick so deep inside you. Whoever pulls me out of will be crowned King Arthur. Alltså what the... Ja, det är han som drar stenen i svärdet va? Ja, så han menar att det är lika svårt att dra kuken ur dig, hans kuk ur dig, som du drar stenen ur sig. Det var så här då. H-O-W, mellanslag H-I-G. Ja, jag förstår, jag kom på den. You must be gasoline, cause even that you explode, I stop pumping you in my van. Jag vet inte våga den här alltså, jag kommer snå min IP. Jag kommer dö.